Så hej alla som och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och idag så är det en speciell. Idag är det typ som en tävlingsvlogg, fast det är så här maskerad lagtävlingshoppning. Att det är laghoppning fast man är utklädd olika grejer. Så, till exempel superhjältar, tomte, eller alltså lite olika så här kategorier. Och alla utklädda, alla lag. Och vi ska vara utklädda så här till julen, så här julkläder, lite sånt, tomteluvor och lite sånt. Och ja, så det är det som kommer ske idag. Och här är Totte. Så är jag jättetaggad, hoppas jag. Men han är säkert jättetaggad för det här. Men ja, ifall ni gillar de här videorna kan ni gärna tumma upp dem. Och subscribe inte ner gärna för fler videor från mig. Och ja, så kör vi. Nu har jag gjort ordning Tottes fans. Super. Då sitter vi i bilen på väg till tävlingen. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Så då har vi kommit fram hit och som sagt för jultema, jultröja. Gött. Och Jonathan är i sig The Clown. Så han är också här, så kul igen. Och Totte är Totte. Totte är Totte. Så ja. Så jag ska rida snart och vi får liksom se hur det går. Så jag kommer också hoppa 90 cm nu. Och sen blir det omhoppning ifall vi kommer 1, 2, 3 eller hur det nu fungerar. Men ja, och då ökar de med 10 cm. Så i grundomgången så hoppar jag 90 och så är omhoppningen 1 meter. För de höjer med 10 cm. Så don't you see we're invincible. Let's escape the gray and let the colors ring. Turn the shit we do and our words into pure reality. Cause you and me are meant to be what they don't see. Never fear. Det gick sådär. Hon rev så 4 fel. Men ja, det var helt enkelt så antagligen tror jag att det inte blir någon hoppning. Men vi vet inte ännu. Men det är många så här felfri lag och det. Så vi får se hur det här går. Yeah. Ja, nu äter vi, eller vi har redan ätit. Ser min boll. Ja, de här äter. Ja, så de äter. Ja, super. Men ja. Oj. Vet du varför jag nu vill hoppa en och tio? Det är för att då hade man ridit fram en typ. Ja. Är min kamera? Men oj. Nej. Men nu sitter vi i alla fall bara här. Vi har inte så mycket. Jag ja, alla har ridit i vårt lag. Nu är
en bov som rider. Nej, men där. Var det en bov som rider om en svår? Ja. Okej, så just nu. Eller vi har fikat. Och det är liksom gott med fika. En förlustfika. Helt enkelt. Hur gick det för er då? Dåligt. Dåligt, ja. Fast det gick bättre för oss än nu. Kanske det. Nej, men vi ska ta bort alla hinder och så. Snart, och sen ska vi dra hem. Yes! Get up, time is barely on our side. Så då har jag kommit hem och Totte är här. Hej Totte. Och jag tänkte avrunda vloggen här, så ifall ni har gillat den här videon kan ni gärna tumma upp den. Och subscribe ner för fler videor från mig, så hörs vi i nästa video. Så ha det bra så länge. Hör ni så mycket den här låten?